Melker, om vi börjar med det positiva. Vem saknar Kennedy när var dina frisparker? Nej, det var ett bra skott. En bra frispark. Ja. Vad brukar du ta mycket frisparkar i dina tidigare lag? Och så, eller? Ja, det har jag gjort. Jag har gjort några frisparksmål innan och sådär. Jag hade en bra känsla och det gick iväg. Mm. Där, den, alltså, det är en väldigt underlig match det här. Det svänger ju som bara den. Och det händer mycket och det går kanske lite för fort för bägge lagen. Men hur var känslan där då, när ni lyckas kvittera i det läget? Nej, det är såklart det kändes bra. Det kändes som att vi kunde få dem dit vi ville i en förlängning. Vi kände att de var trötta och sådär. Men ja, sen blir det inte riktigt så. Det är tungt just nu. Just nu är det tungt. Mm. Med tanke på att vi spelade så otroligt lång match i tisdags här. Kändes det någonting i benen idag? Nej, vi har skött kropparna bra under veckan och det är ingenting jag kände av i alla fall, så det var inga problem.